Vill du följa med mig? Ja, så får du. Ja. Ja, jag bara så bo lugnet. Thank you.
Det vill gå fram med jävligt lite nu. Nu måste. Jobba med jäveln nu, framåt! Framåt! Andas, andas! Men följ upp! Men mata, kom igen ut, följ upp han nu, gå! Vi måste hitta din start. Men jabban. Vind upp. Kom igen nu David, framåt och clincha. Kom igen. Vi varmer Simon medaljen som går till Kavik Mani.
Kolla.